Tack så mycket. Angels i kvällens tredje på innerbanan i röd. Piotr Protasevich, andra banan vit. Daniel Nemark, tredje banan blå. Gregor Svalasek och ytterbanan i gul. Roman Kovarsny. Sätterström, andra banan gul, Christian Fjallonski, tredje banan röd, Simon Gustafsson och ytterbanan vit, Daniel Nittmark. Sätterström reser på sig.
Gianfranca Metta, levererad av Simon Gustafsson och Renat Jankulov.